Sen har vi Spectra Cure. Den satte jag en trea på den 8 november och sa att jag är visserligen något lite mer positiv än vad jag var senast, men vill se stigande toppar och därefter högre lågpunkter innan jag vänder på kuttingen och blir mer positiv. Nu så tycker jag att mönstret har fortsatt att vara lite svagt positivt. Vi ser att vi har fått nya högre lägsta som har följts av nya högre högsta. Blev lite väl euforiskt upp mot primärtrenden och 10-kronorsnivån och sen fått en liten rekyl här. Men jag är något ytterligare något mer positiv och skulle sen närma 200 och den här motståndsnivån vid 11 kronor tas ut så är det mycket som talar för att det här kan bli en rejäl uppgång mot 16 till 18 kronors nivån. Så den här ska man definitivt hålla koll på tycker jag.